och 6 stänger man. Ja, nu är vi på väg mot Jarlehus. Den fantastiska borgen. Ja, nu börjar vi närma oss, tror jag. Sitter en pil på ett träd. Kan det vara en tall? En parkeringsplats. Jarlehus och sjön står det på skylten. En träformation här. Det var Jarlehus, tror jag. Oj, kolla där, Emil. Nej, det är en mård eller någonting, tror jag.
sägs det att vi har hittat Jarlhus. Nu har vi hittat Jarlhus. Oj, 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 spännande. Oh, här har vi. Här har vi Jarlhus. Det är den östra muren. Här tror jag det var någon eldstad. Glöm inte att prenumerera.